traumatoderna. Vi ska fortsätta med en låt som vi har kallat för Fångad i flykten, och då får vi höra med Göran spela synt solo. Thank you.
Tack så mycket. Vad gör han Bejstam på synt i Fångad i flykten? Nu ska vi spela en riktig jazzlåt. Sving alltså. Som Per har skrivit. Och den ska han sola i. Den heter någonting så konstigt som Dimman rinner. Thank you.
mycket. Vi fortsätter med en låt av Göran som heter Örnen Rans. Ja. We'll be right back.
heter Utsikt från Giss. Mm-hmm.
Utsikt från Giss, alltså den låten, och då tror jag alla fått spela sol nästan också. Det var Leif Johansson på bas där. Och alla har väl blivit presenterade, tror jag, utom Ola Stålberg som spelar trummor. Sen är alltså Göran Bejstam, keyboards, Per Bejstam, trumpet. Leif Johansson bas, jag heter Ulf Bejstam och den sista killen som blir presenterad heter Peter Alsterlund. Och han är den enda som inte har spelat sol hittills, men nu ska jag få göra det. I den sista låten som heter Peters Ford. Det handlar om en tingest som står parkerad här utanför. Utan lapp och utan, hoppas jag. Ja.